Så, det finns lite vatten och jag har bett om ett fjärde glas för vi är en kort. Ja, informationstavla eller måltavla, det är ju en extremt konkret fråga. Ta inte stress över det, vi kommer återkomma till det under samtalets gång. Men jag har bett er däremot att var och en inleda med lite reflektion om från vilket perspektiv ni närmar er de här frågorna. Och kanske lite om ert eget arbete i det sammanhanget. Jag tycker helt enkelt att vi börjar med Knut, varsågod. Tack. Det perspektiv jag närmar mig i de här frågorna och det jag har sysslat med är ju grunden som jurist och jobbat i regeringskansliet under lång tid, numera på Riksantikvarieämbetet. Och det betyder att jag har hanterat en hel del internationellt förhandlingsarbete som rör återlämnande av kulturföremål. Jag har varit delaktig i återlämnandet av totempålen till Haisla-indianerna. Jag har kommit i kontakt med sådana här krav från olika politiker i Danmark och Polen var återlämnande av svenska krigsbyten. Där vill jag gärna säga att krigsbyten var okej på den tiden. Så det ska inte lämnas tillbaka någonting egentligen. Det är en mycket stark svensk officiell position och den står jag bakom. Sen också handlar lite mera omdiskuterat nolldetavlan på Moderna museet. Där det gjordes ju, som till slut lämnades tillbaka till de judiska anförvanter som till den som ägde tavlan. Så försvann i 40-talet i Tyskland. Så det är egentligen det rörliga kulturarvet som är det som jag har kommit i kontakt med. De konflikter som finns mellan olika länder som rör Elgin Marbles till exempel, eller Parthenonfriserna. Ska Grekland vilja ha tillbaka dem och British Museum vägrar och säger att de är ett världsmuseum. De kan visa för hela mänskligheten. Det finns ett antal konflikter som rör just ursprungsstater av olika slag i Afrika, Turkiet, Egypten. Rom är ju till exempel fullt av obelisker från Egypten som man ju inte vill lämna tillbaka. Och det senaste som kommit fram nu, det är en följetong ju naturligtvis om man har följt det hela, Koh-i-Noor-diamanten. Många indier som vill ha tillbaka den. Senast läste jag att det är några Bollywoodstjärnor tillsammans med företagsledare som planerar att stämma den brittiska drottningen för att få tillbaka den. Så att här handlar det ju inte om juridik, utan det handlar väldigt mycket om moral. För juridiken har tagit slut och vem har rätt? Och det blir ofta svart och vitt. Antingen eller, och det är svårt att hitta några riktiga lösningar. Och när man, för att lösa de här konflikterna tror jag att man måste egentligen komma ifrån det här med ägarskap och fundera på vad det finns för gemensamma saker, på vilket sätt man kan hitta lösningar och samarbeten. Det har man kunnat göra när det gäller en del av krigsbyterna med Danmark till exempel. Men problemet är att det här handlar väldigt mycket ofta om nationalism, identitet, tillhörighet. Det blir lite landskamp på något sätt över det här. Och när det kommer starka känslor med i det hela så är det väldigt svårt att komma någonstans. Man kan säga att det är ungefär som att be en klack AIK-supporter att säga att Djurgården också är ett bra fotbollslag. Try it, you won't succeed. Så att det gäller att försöka hitta former för dialog där man kan tala om vad det egentligen är. För det handlar om ett gemensamt arv där faktiskt både ursprunget och var du befinner sig nu och vad som har hänt alltihopa berättar en historia som är av intresse för många. Mm. Tack så mycket. Det är många intressanta spår där. Jag har antecknat. Vi går vidare till Mattias skulle jag säga. Ja, jag tycker det är mycket intressant som redan sagts här idag. Jag ska försöka ta det vidare lite grann. Och en fråga handlar ju där om hur ska man se på och förstå bevarande och förstörelse. Det är ju två väldigt starka ord. Jag tror att det finns starka samband egentligen mellan bevarande och förstörelse. Det är så att i historien så har städer förstörts mer eller mindre också för att mer ursprungliga eller autentiska delar av städer ska komma till sin rätt. Och kulturmiljöer har ju på så sätt rensats då på innehåll och mening av arkitekter, stadsplanerare och antikvarier som har värderat de här vissa egenskaper lägre än andra. Så i restaureringsteoriernas historia till exempel så är det ju närmast en självklar del av att förstörelsen har haft en roll att spela i bevarandet. Men förstörelsen har ju klätts ofta då i själva bevarande tankens direkt, skulle jag säga. Och förstörelse är ett ord med en väldigt stark negativ laddning. Och det är därför som jag tror att den används med väldigt stor försiktighet inom kulturminnesvården historiskt. Och sen franska revolutionen och dess efterdyningar kan man säga, så har ju då förstörelse i Europa i stort sett likställts ofta tror jag med
vandalism. Det var en fransman som hette Abbé Grégoire som myntade det här ordet vandalism för att just förkasta det som revolutionären hade gjort när de förstörde kyrkor och slott under och efter revolutionen. Och det har man inte velat förknippa då med den här mer planlagda nedmonteringen av olika delar av våra så att säga, kulturmiljöer eller byggnaders och deras ackumulerade historier då i Europa. Och på det här sättet då så har västerlandet då i modern tid försökt skilja på förstörelse genom handlingar som har varit samhällsomstörtande då, eller revolutionerande på så vis att man till exempel slår sönder skulpturer i kyrkor. Och å andra sidan då en slags reflekterad eller planerad förstörelse där man medvetet då plockar ner en kyrka och sen bygger upp den för att liksom omforma historien då, och på så vis bygga upp en till exempel en nationell historia. Så förstörelse behöver inte nödvändigtvis uppfattas som en ond kraft eller som någonting alltigenom dåligt. Och sen hade vi också det här med hur kan vi komma framåt och hur kan vi samarbeta mer och kanske då på så vis förebygga konflikter om kulturarv. Och där skulle jag vilja ta upp ett exempel då med en kyrka utanför Hudiksvall. Jag gjorde ett besök på Hälsinglands museum nyligen och fick höra om det här. Den här kyrkan då i skogen utanför Hudiksvall där syriska flyktingar har anlänt och de vill använda den här kyrkan. Och det här tyckte de museet var väldigt positivt. Och här har vi ju en plats, ett rum, faktiskt ett konkret rum där olika kulturer kan mötas och tillsammans samtala om vad betyder de här symboliska symbolen och bilderna i kyrkan? Vad betyder de för oss? Förlåt, får jag bryta in det? Var det kristna flyktingar? Nej, det här är muslimer. Ja, det kan ju vara väcka från Syrien. Det här, ja, okay. Men det är två olika trosamfund som egentligen har samma eller ett gemensamt historiskt ursprung. Men där man alltså tillsammans kan inom ett rum samtala om vad är det för mening med det här? Hur ska vi använda det här rummet? Och där öppnar ju upp för nya möjligheter, tror jag, där olika organisationer i det svenska samhället idag kan så att säga, möta flyktingar och blivande invånare då i Sverige kan man ju säga och inleda samtal om vad innebär ett kulturarv, så ett svenskt kulturarv för dem och vad innebär det för oss. Så att kulturarv menar jag då, det handlar inte bara om att ställa förstörelse eller bevarande mot varandra utan kulturarv har egentligen ända sedan 1800-talet i alla fall handlat om att bygga upp nya saker, att bygga gemenskaper och genom att använda miljöer och föremål. Och det här är ju ett arbete som kan fortsätta på ett demokratiskt sätt. Så tack så väldigt. Stanna där. Mycket intressant. Vi får nog också återkomma till det här om kulturarvet som någonting. Alltså i det att objektet reser genom tiden. Vi har det här narrativet på något sätt att objektet ska låsas i någon slags ursprunglig tid. Som verkar vara en ledetråd i många av de konflikterna som vi har talat om idag. Elena Negussi, varsågod. Vi återkommer till Hans om en helt liten stund. Varsågod. Ja, min utgångspunkt här är just Världsarvskonventionen. Jag jobbar som världsarvssamordnare för Region Gotland och Hansestaden Visby. Visby var ju under 1100-1200-talen en internationell handelsstad och metropol, ett fokus i Östersjön. Tidigare så har jag jobbat med ämnet världsarv eller världsarvshantering som forskare och lektor. Så att det här är ju på något sätt mer praktiskt nu och det är väldigt intressant att se funkar världsarvskonventionen rent praktiskt. Världsarvskonventionen bygger ju på en fredstanke kan man faktiskt säga. Det är ju UNESCOs princip det här att eftersom krig börjar i människans sinnen så är det just där som freden måste försvaras. Så det är ju ungefär så står det i UNESCOs stadgar. Och tanken där är ju att genom att bevara mänsklighetens gemensamma historia i dess mångfald
skapas förutsättningar för förståelse och tolerans. Och det är ju en hypotes, det är ett antagande. Som kulturgeograf och akademiker då, bakgrundsmässigt, så kan jag ju se att det finns en poäng i att också kritisera världsarvskonventionen och dess grunder. Att man kan se konventionen som en social konstruktion. Vi mäter kulturarvet, vi bedömer det enligt särskilda kriterier. Vi använder det i olika syften. Men samtidigt så tror jag också att det är viktigt att vi kan se att det finns ett slags egenvärde också i att bevara. Precis som man gör just när man förhåller sig kanske till naturvärlden. Så världsarvskonventionen innebär ju ett paradox. Å ena sidan så har synen på världsarv utvecklats. Konventionen ska genomföras med fokus på alltså världsarven kan användas som en plattform för hållbar samhällsutveckling. Men samtidigt, och där har vi ju alla olika aspekter, hållbarhet både ekonomiskt, socialt, miljömässigt och även kulturellt. Jag ser det som väldigt viktigt att faktiskt se kulturen som den fjärde pelaren av hållbar utveckling. Och samtidigt då så har världsarven blivit en måltavla för förstörelse. Och det är ju just på grund av budskapet som de på något sätt bär. Vi kan ju titta på världsarven också, liksom bebyggelse, byggnader som bärare av budskap. Så där ser vi också en gemensam nämnare mellan, som Mattias antydde till, mellan det här bevarandet och förstörelsen. Finns det någonting, någon likhet i de här två olika motpolerna? Och det finns det ju genom att det är ett användande i ett visst syfte. Tack så mycket. Fred ska försvara sig människors sinnen, underbart, men det måste vi återkomma till. Hans Ruin, varsågod. Tack. Ja, jag är alltså professor i filosofi vid Södertörns högskola och jag disputerade för många år sedan på en avhandling om historiemedvetande, kan man säga, från ett filosofiskt perspektiv. Sen har jag gradvis kommit att intressera mig mer och mer för sånt här med minneskultur och hur historiskt medvetande utvecklas. Och sen har jag haft privilegiet sista 5 åren att leda en stor forskargrupp som har varit finansierad av Riksbankens jubileumsfond som heter Tid, minne, representation. Vi håller på att gå i mål nu och kommer publicera en hel del lite större saker här i vinter som jag hoppas vi kan återkomma till. Men jag har då i min egen forskning håller jag mest på med dödskultur faktiskt. Det är en annan tema. Men jag har intresserat mig en del för några så här speciella exempel också på nationell historiekultur. Jag har skrivit lite om Baltikum, jag har varit i Sydafrika och tittat. Och även viss erfarenhet av Libanon. Men jag måste säga att jag gick igång på den här passningen som vi fick av er nu att tänka lite grann kring Palmyra. Mm. Och det är inte något jag har skrivit om tidigare, så att jag tänkte bara bjuda lite bara på ett liksom, sätt att tänka kring det exemplet. För jag tycker att det är väldigt intressant. Det ställer många frågor på sin spets. Jag tänkte så här att man kan låsa det i en tankefigur där det egentligen handlar om en fas. Å ena sidan så pratar vi om förstörelse av kulturarv. Å andra sidan pratar vi om förstörelse av kulturarv. Det vill säga sikta på förstörelsen eller det faktiska föremålet för förstörelsen. Och jag ska förklara vad jag menar, för att det är två olika sidor av det här. Alltså Palmyra och förstörelsen av den träffar ju rakt in i, man ska säga, vår sektor. Nämligen en viss, så att säga, europeisk västerländsk historievårdande sektor. Och den ställs ju på sin absoluta spets när man ser den här förfärliga scenen av den syriska riksantikvariens huvud som bokstavligen kapas. Så att det är ett våld som inte bara riktas mot föremål utan också mot förvaltarna. Så det är också därför som det här exemplet träffar så hårt. Och hur ska man då tolka det här? Alltså vad är det som händer i den här situationen? Bara några parametrar då. Om man tittar på is, så är ju, som har då satt av en särskild delegation eller en brigad som bara sysslar med kulturarvsförstörelse. Den absolut största delen av den förstörelse som IS åstadkommer är ju riktat mot shia, muslimska monument och kultplatser. Allt övervägande. Och på så vis kan man säga att IS då agerar i enlighet med vad vi kan säga ett långt, långt kulturellt a priori. Nämligen att i konflikter så riktas våld inte bara mot människor utan också mot institutioner och mot materiellt arv.
och varför det fungerar så, alltså kopplingen mellan materialitet och kulturmedvetande, det kan vi komma tillbaka till, för det är du också inne på. Det kan vi se i alla konflikter, alla religioner, alla statsbildningar genom världshistorien i en slags konkurrerande våld. Men det intressanta är då att förstå vad händer när det här våldet inte bara riktas mot en konkurrerande religion, eller i det här fallet en gren av en religion, utan faktiskt mot arvet som sådant. Och då blir det intressant att tänka över, vad är egentligen Palmyra? Alltså, vad är det för en slags plats? Palmyra var då liksom en blomstrande statsbildning under lång, lång, lång period. Så småningom slog sönder då någon gång på 1400-talet och sen levde som ruin. Och som en ruinstad var det liksom då bara en enkel boplats där folk bodde och liksom ägnade sig åt handel småskaligt. Det var ingenting som någon var intresserad av att förvalta. Alltså det fanns ingen plats för Palmyra mer än som en, liksom en övergiven plats i öknen. Det som händer är att den europeiska kulturella så att säga, fornminneskulturen kommer in slutligen i Mellanöstern efter första världskriget, och fransmännen kommer dit. Då går man in i Syrien och skapar den här platsen som ett kulturminne. Så att när fransmännen kommer dit på 20-talet så bor det ju folk fortfarande där. De skjutsas iväg för att det ska då bli som en låst plats som bara är ett kulturminne där man kan gräva och göra saker. Och det intressanta är då att efter kriget, när Syrien blir en sekulär statsbildning under Baathpartiet, då bildar de också en fornminnesmyndighet efter europeiskt snitt, där det plötsligt går att infoga den här platsen som en del i en nationell historia. Så att Palmyra blir på så vis inte på samma sätt som den sekulära egyptiska regimen lyckas tillägna sig slutligen det egyptiska arvet, först med nationalistregimen, så bygger man en struktur där man infogar, precis som de västeuropeiska länderna, ett arv som man tidigare inte visste vad man skulle göra med och som var fritt fram för européerna att titta på. Så att det är liksom en väldigt komplex legering. Så att det här våldet, tror jag måste se, det riktas mot en speciell kulturformation som är den sekulära nationalstaten i dess sätt att bygga en egen kulturell identitet på ett arv som man införlivar, som egentligen inte är dess eget, men ett större arv. Och därför blir också den här konflikten så tillspetsad och träffar rakt in i den kultur som vi alla på olika sätt ser oss som förvaltare för. Och det är det som står på spel här. Och som kanske på några sätt, jag vet inte, alltså, jag kanske bara talar för mig själv nu, men jag tror att det också i det här rummet kanske finns fler personer som har någon form av nästan sekulär religiös relation till den typen av liksom, kulturarv, även om vi talar om det i andra termer och i vetenskapliga termer. Ett angrepp alltså i Palmyra från IS mot den sekulära nationalstaten, säger Hans. Jag tyckte det var intressant i det här sammanhanget att tänka att UNESCO talar om att skydda att världsarv är mänsklighetens gemensamma historia, alltså att man där har skapat en berättelse som inte ska handla om nationalstaten. Låt oss tala om Palmyra, vem vill komma in? Mattias. Jag tänkte, det var ju en intressant skildring av så att säga, förhistorien till världsarvet Palmyra och hur den här västlandets så att säga, förståelse av den här platsen har formats. Jag tror också det här handlar mycket om mediering, alltså hur använder då IS internet och olika medier då för att sända ut budskap och sprida skräck och terror. Och då tror jag den här aktionen i Palmyra och några andra platser har ju varit väldigt så här, specifikt riktade mot det globala samfundet. Men sen ser man ju enormt mycket annat våld som har pågått i Syrien och norra Irak som har varit riktat mot det vi skulle kalla kulturmiljöer, kyrkor, moskéer och så, alltså, men som inte är världsarv och så. Så det pågår ju och dessutom ett systematiskt och hänsynslöst våld så att säga mot människors vardagskultur också i de här regionerna. Men det kom ju inte riktigt fram. Det var min poäng, alltså huvuddelen av förstörelsen riktas mot Shia, inte mot internationell kultur, men däremot får det större publicitet för att det träffar en slags nerv i en global kunskaps- och kultur. Och det kanske finns en prioritetsordning, alltså de kyrkorna som är i aktivt bruk där man svårt att jämföra, men det är klart att det är två olika tragedier samtidigt. Dessutom är de kulturhistoriska minnesmärken, men framförallt så är det en vardag som försvinner. Knut? Ja, men en reflektion i det du säger är ju att man kan mörda folk hur mycket som helst, men när man börjar förstöra det fysiska kulturarvet, ett visst specifikt, då blir det ett jädra liv. Då börjar det
låta ännu mera. Och det är ju lite hemskt, det låter som att det är viktiga med grejer med människor egentligen. Det är en reflektion man kan göra. För det har talats en hel del om det här med de kristna minoriteterna i de här områdena, men det leder inte till särskilt mycket. Men när man ger sig på världsarvsplatserna, då jäklar, då tar det hus i helvete. Och det är väl precis det de är ute efter, visst tänker jag. Det är väl en ganska medveten strategi från nya sidan, att skapa uppmärksamhet och fruktan dessutom. Mm. Det är väl, tycker jag, knyter tillbaka till världsarven som något paradoxalt. Mm. Att å ena sidan så kan man rikta den här typen av händelser för att skapa sig en plattform. Mm. Men samtidigt så tror jag att vi behöver idag, när vi har filosofer som talar om en postnationalistisk värld, så behöver vi också gemensamma nämnare för mänskligheten. Det ligger någonting i det här med ett universellt värde. Och samtidigt så kan man förhålla sig till det. Jag menar, UNESCO arbetar ju väldigt mycket med kulturell relativism också, och kulturrelativism. Så det finns ju utrymme här för olika syften, om man säger. Förlåt, så. Vad menar du med att UNESCO arbetar med kulturrelativism? Där menar jag att man kanske har sedan 1972 antogs världsarvskonventionen. Mm. Och den reflekterar ju sin tid. Monuments and Sites. Mm. Det kommer från ICOMOS, Venedig Charter och så vidare. Och det är på något sätt begrepp också som vi utvecklar över tiden i takt med att vi får en utvecklad syn på kulturarvet och dess bevarande. Och det är ju samma sak med riktlinjerna för världsarvskonventionen har ju utvecklats över tid och kommer fortsätta att utvecklas så länge vi vill det. Och där har man ju förhållit sig mer till kulturrelativism i hur man ska se på representation av identitet och så vidare. För att det är jätteintressant, för det är ju då som du säger att det här universella värdet som Palmyra har eller har kanske inte är fullt så universellt i själva verket, så kanske det är en oerhört sen påtänkt västerländsk konstruktion, även om det tar med enormt mycket emot. Jag tar ju den här förstörelsen personligt, och det är mycket intressant att man gör det, för att jag måste medge att jag hade nog inte frågan om jag någonsin ens hade hört alla som Palmyra före det försvann. Så varför betyder det någonting för mig nu? Jag är inte helt säker på. Nej, jag hade en annan reflektion egentligen, postnationalistisk tid egentligen. Frågan, jag tycker mycket av konflikterna är extremt nationalistiska. Det är de undertonerna som finns. Postnationalistisk. Okej, ja. Men det är ju det som är kvar. Det är det som är så väldigt svårt att komma ifrån. Grupper, nationer, religioner, delar av religioner. Det är vi och dem. Och det finns ett väldigt snävt vi. Och det finns ju även överallt i alla länder när det gäller hur man ser på det nationella kulturarvet. Det är det här inom landets gränser. Och så länge vi inte kommer ifrån det så kommer vi kommer fortsätta ha sådana konflikter hela tiden. Mänskligheten kommer inte bli mognare än att man kommer bråka om vilken berättelse som är den sanna, vilken som är den riktiga, vilken som egentligen har tolkningsföreträdet. Men man kan ju förhoppningsvis komma någonstans då, inte till det ideala tillstånd, men komma lite längre än man har gjort hittills. Ja, men jag tycker det är intressant att tänka vidare kring det här med vad som är egentligen så att säga, stats- och gemenskapsgrundande ideologi. Om vi tar en gång tillbaka då, steget till vad är det som gör en plats som Palmyra till någonting som du nämnde, Johanna, nästan som ett föremål för religiös vördnad. Alltså de första som kom dit då, så att säga, hittade Palmyra, folk bodde ju alltid där, men när britterna hittade det i mitten på 1700-talet och gjorde de här fantastiska planschverken som sen kom tillbaka och blev liksom då klassiker i den europeiska tidiga antikkulturen tillsammans med Winckelmann och allting annat. Då var det just den här, alltså en kontemplation över svunna tider i liksom dåtidens liksom en viss romantisk anda. Men som samtidigt hänger ihop med hela den historiekultur som vi någonstans alla är arvtagare till. Kinan talade kritiskt här om Herder tidigare, och man kan vara kritisk mot kulturpluralism i ett visst avseende, men samtidigt är här där en av nyckelpersonerna är de som skapar det här nya rummet, kan man säga, som historiemedvetandet är. För att jag tror man måste se det som att det som den historiekulturen med folk som Herder eller Goethe eller Winckelmann eller vilka ni vill, det är ju människor som så att säga, träder fram i det ögonblicket då den kristna kulturen förlorar sitt grepp
om den europeiska människan som en samlande ideologisk, moraliskt rum. Och vi får istället historiemedvetandet. Så att det är inte så att de är oberoende av varandra, utan de ersätter varandra. Så att när vi kontemplerar Palmyra, då vänder vi oss bort från en kontemplation av det eviga i form av kyrkorummet och kontemplerar historien. Så att det på sätt och vis är det vår religion, om ni förstår, man måste förstå det med citattecken, men jag tror att det är liksom på den nivån. Ja, och det är där vi befinner oss, i det rummet vi befinner oss. Och när vi säger då att kulturminnesvård är viktigt för att det på något sätt har att göra med vår mänsklighet, då är det de sakerna som ligger i vågskålen. Och det är det som de vänder sig emot, de här renlärliga personerna som vill slå sönder just det mentala rummet till förmån för en monokultur. Jag kan inte riktigt släppa det här som Knut sa om att det har en skillnad, den typen av reaktion. Man är avtrubbad kanske. Den snällaste möjliga läsningen är att vi är så avtrubbade när det gäller rapportering om våld mot människor. Det finns också sämre, hemskare förklaringar som handlar om att det finns en othering som är så stark att vi bara inte liksom förmår ta in att det här är mänskliga liv. För det är klart att om man står på plats och ska välja, vill jag att de här terroristerna ska bomba en by med, som det bor människor i, eller ett fornminne, så är det självklart att det är fornminnet som får ryka. Och ändå så måste jag liksom tänka en extra sekund, vilket ju är fullständigt vidrigt. Så då är den här indoktrineringen är ju också väldigt stark hos oss i någon mening. Hur ska vi tänka kring det här nu när vi vet att, om när vi ser att hotbilderna mot den här typen av monument är annorlunda? Vad finns det för åtgärder vi behöver ta oss till? Ska vi dokumentera mer? Ska vi bevara mer? Ska vi gå in tidigt i konfliktzoner? Vi skickar in Läkare utan gränser och så skickar vi in Arkeologer utan gränser som får ta 3D-bilder på allting snabbt som fasen. Nu tvingar jag er till konkretion lite så snabbt. Vi kommer tillbaka till teorin sen. Mattias, vad ska vi göra? Jag tror vi skulle inte bara prata om Palmyra eller vad som är i Mellanöstern, men man kan ju säga att vi har ju, eller får ju liknande problem här med, som ju berördes i morse på mötet där också, att nu har ju huset börjat brinna i Sverige också på olika platser. Och vad kan vi vänta oss för slags utveckling? Är det bara baracker och övergivna hus som kommer att brännas ner, vilket ju är tillräckligt illa i sig? Eller kommer det också att drabba andra typer av byggnader, kulturmiljöer och så också? Det är väl inte omöjligt att tänka sig. Så att här behöver vi finnas en förebyggande strategi också. Hur ska myndigheter och andra organisationer i Sverige förbereda sig för de typer av attacker som vi ändå kan förutsäga kommer att komma mot olika typer av byggnader? Man kan ju tänka sig kyrkor, moskéer, även andra typer av religiösa byggnader som kommer att i värsta fall då attackeras också i förlängningen. Och vi ser ju attacken mot synagoger och moskéer också, så det är nog bara en tidsfråga. Knut? Det är väldigt svårt att svara på den här frågan du hade ursprungligen egentligen. Vad ska man göra? För det är väldigt, man brukar säga, dialog är det viktiga. Att försöka hitta liksom någon samsyn, men det är inte så lätt att hitta samsyn med IS-företrädare, tror jag inte. Och erfarenheten visar väl att amerikansk eller NATO-militär på plats brukar inte kunna åstadkomma så mycket, så det är ingen lösning heller. Så jag har inget bra svar på frågan. Elena? Ja, det är svårt att säga, men om man ska lära av något av de reaktioner som man brukar få från platser som har varit utsatta på ett eller annat sätt, så är det ju att vi fortsätter att försvara det öppna samhället. Mm. Betyder det att om man måste välja mellan att till exempel transportera ut föremål, jag menar vi kan ju transportera ut hela städer, det går ju inte, men de föremål som går att rädda, ska de ut ur länderna och gömmas? Eller gömmas på plats. Alltså är värdet för mänskligheten att de existerar och är väldokumenterade, eller är det att folk verkligen kan se dem, Hans och sen Knut? Nej, men alltså, det vikten av föremål för att upprätthålla någonting sånt som en gemenskaps kollektiva minne kan man inte underskatta. Alltså det finns andra saker som upprätthåller kollektiva minnen också, riter och i många fall texter, och de är immateriella, så är det lättare liksom. På så vis så överlevde ju den judiska gemenskapen, trots att romarna då förstörde templet medvetet för att slå sönder det, så lyckades den överleva med hjälp av en textkultur. Så det finns andra strategier för att överleva.
Men jag tycker ett väldigt gripande exempel som jag tänker tillbaka på när jag bodde i Beirut här för några år sedan. Man, om de av er som har besökt Nationalmuseet där i Beirut, under inbördeskriget, Nationalmuseet låg ju i princip på gröna linjen, så att det var ju totalt sönderslaget. Men den antikvarien då, som var en maronitisk antikvarie, när han såg att det här var under uppsegling, så lät han innesluta hela museets skatt i stora betongblock. Och så förra ner dem i källaren. Mm. Så att de låg ingjutna liksom, i tjocka, tjocka, bombtäta. Och sen liksom, då plockar man upp det. Så nu när man kommer dit så kan man se det här. Det är nästan en del av utställningen. Alltså hur han lyckades rädda det här. Och det finns lite liknande exempel från Irak, ja, och Egypten. Ja, det kan man säga. Men i Irak så lyckades de ju inte då liksom hindra all den här plundringen. Så att det är klart att det måste till. Jag kan tänka mig liksom i vissa fall att det faktiskt... Det är fascinerande att se turkarna. Första gången och enda gången hittills som Turkiet har gått in i Syrienkonflikten var det ju för att rädda den ottomanska rikets grundare grav. För att gå in och så att säga, säkra kvarlevorna. Mm. Man gick in med trupp för att säkra ett monument och sen förde man det till en säker plats. Mm. Ja, så det är ju det som redan händer. Knut Mattias, eller? Det var det jag tänkte säga. Det har ju funnits krafter i Timbuktu, i Irak, i Bagdad etc. som faktiskt tar hand om det. Och det är väl viktigt att veta att det finns ju motkrafter i länderna. Vi kan härifrån inte göra så mycket, men i länderna kan man göra det. Det finns ju en stor vilja att faktiskt från de som är engagerade att göra någonting. Så att jag tror att en hel del räddas på det sättet. Men den större frågan är väldigt svår att hantera. Jag tror att de är nog gärna tar emot finansiering från oss också, Mattias. Jag tänkte just det där i fallet med Mali, så var det ju uppenbart att om de här manuskripten skulle räddas så berodde det på de lokala släkterna som förvaltar de här manuskripten då, och inte på myndigheter. För de kunde man inte lita på överhuvudtaget, så att säga, att man skulle ta ett ansvar för ett gemensamt kulturarv som upplevs som väldigt viktigt då, lokalt. Så finns de här lokala nätverken, så är det alltså den starkaste, tror jag, skyddet av kulturarvet. Mm. Och människor på plats tycker jag det är viktigt. Precis. Att de här grejerna finns kvar. Helena Gussi. Ja, jag tror inte att man ska underskatta de föremålen. Vi hörde kultur- och demokratiministern idag hänvisa till den här lilla skärvan från Persien som hade en sån oerhörd betydelse för hennes upplevelse och arbete idag som minister i den här tiden. Så de är viktiga. Jag skulle vilja gå vidare lite till det här med det nationalistiska samhället. Men jag undrar, postnationalistiska, det är alltså där vi landar. Jag trodde att vi bara var postnationalistiska, men det är kanske min okunskap. Kan du förklara det bara superkort, varför det är två post? Post. Ja, men alltså... Jag tror att det var en filosof som Habermas, tror det var, som refererade till angående de här tendenserna vid, ja, Tysklands roll i EU och så vidare. Det var en artikel i The Economist nyligen. Så det är antagandet då att vi lever i en postnationalistisk värld, kanske inte... Alltså post, då har man ju lämnat en post. Ja, nej, men jag köper det. Då lever vi i en postnationalistisk värld. Men vi arbetar i institutioner också, som du sa, med charters, plötsligt glömmer jag vad det heter på svenska, som kommer från tidigare eror. Och museiväsendet till exempel, hela vår syn kring historiesyn är intimt sammankopplad också med någon slags nationalistisk, nationalromantisk ofta fas i vår historia. Har vi en tillräckligt hög medvetenhet i arbetet med de här frågorna om vårt eget nationalistiska bagage? Det tror jag man aldrig har nästan, faktiskt. Mm. Det finns ju väldigt mycket kvar av det där tänkesättet, och det är ju kvar, nu är jag jurist igen, i lagstiftningen. Vi har en regelverk om utförsel av kulturföremål som handlar om att föremål som har stor betydelse för nationella kulturarvet ska inte få flyttas ut. Om det köps av någon som tar med det utomlands får man ta med det. Och då kommer man fråga sig, vad är det nationella kulturarvet? Det är ju inte entydigt, men idén att låsa fast föremål bygger ju i grund och botten på idéer från 20-talet och 1800-talet om det finns ett rejält svenskt nationellt kulturarv som man ska behålla genom att stänga gränsen. Betyder det att de ska vara producerade i Sverige inom den nuvarande nationens gränser, eller gäller det också till exempel? Det gäller även föremål, så kallat utländska föremål som kommit hit under före 1860 till 1840. Så att de där tankarna lever ju kvar, och det, jag tror det är många som oreflekterat använder ordet vi på ett sätt som handlar om tanken på nation och nationalism som kan vara väldigt exkluderande.
Hans. Men tar du först? Mm. Nej, jag hade inte. Okay. Alltså svårt att prata om det med nationalism, men jag tror att vi måste liksom ändå försöka hålla det här i två register. För jag menar, grundintuitionen hos många idag är liksom att stöta det här ordet ifrån sig. Och därför att det har kommit att förknippas med en viss form av modern nationalkonservatism. Men det gör att man förlorar alldeles för mycket. För att, ja, men nationalstaten är den gemenskap inom vilken vi verkar. Mm. Och det är också den som kan garantera en mängd saker som vi absolut inte skulle kunna vilja vara utan. Så att det är liksom ändå den institutionella bildning inom vilka våra liv utspelas. Och den har en viss historia som alla vet som tittar på det här begreppet längre, har en progressiv historia. Alltså nationerna var ju, det var ju en progressiv idé, det var ju inte en reaktionär idé när den först formulerades. Så att vi måste på något sätt hålla den här idén öppen. Jag återvänder till Herder igen, för jag tyckte det var fantastiskt föredrag i morse. Jag blev enormt stimulerad, men det blir lite synd när man så att säga liksom, den här reflexen att på något sätt för att hitta en ny upplysningsideologi så måste man stöta någonting ifrån sig. Då blir det romantiska tänkandet. Och grejen är att för Herder i den generationen så var inte nationalismen, den var inte exklusiv, utan det fanns en inkluderande idé. Varje så att säga, gemenskap var bara gemenskap i dialog med andra. Alltså den idén finns i hjärtat av den mer kvalificerade romantiska reflektionen kring gemenskap. Så det som alla letar efter här i våra diskussioner hittills är just liksom en slags öppen idé om gemenskap. Och jag tycker det kräver inte att man stöter nationalismen ifrån sig, därför det idéarvet finns där också. Däremot tror jag att det är viktigt för alla som jobbar i sektorn att, så att säga, kanske tänka ännu mer över hur produceras det som vi idag uppfattar som så att säga, den kulturella formen för den svenska nationen. Och då måste man gå tillbaka till mitten sena 1800-talet i Sverige med hela den generationen med Hazelius och liksom de omkring honom som skapar de här monumenten och tänker, vad gjorde de? Vad stod de inför situation? Alltså, vi måste historisera vår egen produktion av nationalitet. Då tror jag vi kan tänka den vidare utan att stöta den ifrån oss. Vad tänker Mattias? Ja, jag tänker, dels har vi alltså, en del som Knut berättade om, alltså, själva historien om hur har svenska museer byggts upp, hur har statliga samlingar byggts upp och så. Att vi idag har ett stort materiellt kulturarv som vi på något vis har tagit på oss ansvaret att förvalta för framtiden också. Och till det har då knutits sen olika nationella berättelser och så. Och även om man tar avstånd från nationalismen så tror jag inte det behöver innebära att man måste så att säga, kasta det här, hela det här materiella bagaget över bord heller, utan vi kan bygga nya berättelser kring föremålssamlingar och byggnader. Det har gjorts tidigare i Sveriges historia, så att säga, i slutet av 1800-talet när de här museerna byggdes upp och även efter andra världskriget, så att säga, när folkhemmet byggdes upp också. Så det kan man göra igen. Jag tror att alla i det här rummet förstår att det är självklart att det Sverige som vi berättar om har inte kanske någonsin varit etniskt och kulturellt homogent. Men det verkar inte vara en självklarhet för många människor som identifierar som någon slags nationalkonservativa eller är ute på den extrema högerkanten. Deras berättelse om vilka som är svenska passar inte ihop med vår uppfattning alls, som också kulturministern var inne på. Har vi misslyckats som sektor med att berätta om det komplexa? Eller är vi lite för kära? Får jag ändå säga vi svenskar lite för förtjusta i den där förenklingen att det finns ett svenskt folk och Sverige minsann inte haft minoriteter förut och sånt. Ja, Mattias. Ja, jag som jobbar i utbildning då av antikvarier och inom kulturvården, så att säga. Jag kan vara självkritisk och säga det att det är kanske svårare än man tror att själv börja reflektera över vad är jag har med mig som gör att jag kanske inte eller vad är jag bär med mig som gör att jag har att vi i utbildningen i kulturvård har svårt att locka nya svenskar och människor med en annan etnisk bakgrund än den svenska. Jag tror att det kanske behövs andra röster, så att säga, som kommenterar och analyserar
vilka vi är. Alltså det är faktiskt svårt att själv sätta sig ner och ägna sig åt den här självanalysen. Hans. Ja, förlåt, ni vill komma in först. Efter dig. Okej. En väldigt intressant forskare i Sverige som var knuten till vår grupp också är Peter Aronsson, som ledde ett stort EU-projekt om nationalmuseer i hela Europa här. De avslutade sitt arbete för några år sedan. Deras entydiga slutsats, då jämför de så att säga nationella narrativ över hela Europa, är att Sverige är förmodligen det land i Europa som har den mest reflexiva och så att säga öppna historiemedvetandet om man ser till hur museerna producerar sina narrativ. Och om man jämför med Finland till exempel, som har liksom en extremt nationell sån här sluta. Jag minns själv när jag första gången var inne på Nationalmuseet i Helsingfors. Som börjar, det första plakatet är, ända sedan istiden släppte har det bott finnar i Finland. Det är det första. Men man kan skoja om det, men det ser nästan likadant ut överallt. Alltså nere på Serbien, även vi pratar om exemplet Norge. Mm. Och det är inget konstigt att den enkla förklaringen till det här är att nya nationer som har erfarenhet av ockupation, som har erfarenhet av traumatisk och sentida statsbildning, kommer att producera mer nationella narrativ än länder som Sverige som har en unikt lång historia av att vila i en liksom säker statsbildning med monokultur och monoreligion. Så att, och det är ju någonting som då är en fördel i det här läget. Men man får inte heller glömma vad det är som gör den möjlig. Så att det är både så att säga den långa produktionen av enhetlighet som också gör att Sverige i det här läget kan undvara de här kanske mest pinsamma uttrycken som dyker upp då nu i randfenomen bland de extremnationalisterna politiskt. Ja, Elena? Ja, nej, men jag tror att man kan förhålla sig till nationstaten och nationalism på ett hälsosamt sätt. Och Mattias nämnde självkritik. Med oss som individer så ska vi ju gärna rannsaka vad vi har gjort i det förflutna. Och det ingår ju också i kulturinstitutionernas vad ska man säga, förhållningssätt. Så hur kan vi rannsaka sånt som kanske har varit förtryckande eller som man inte har gjort upp med på något sätt. Så jag tror ju att det är tillbaka till den här kritiken, att förhålla sig kritiskt till identitet, till kulturarv. Vi pratar om identitet, men en myriad av identiteter. Och där tror jag ändå att vi har varit på god väg. Men just när det gäller mångfald så ska vi kanske igen, åter till morgonens diskussion, bredda det begreppet och förstå att den innehåller väldigt mycket. Mm. Knut Kort, och så måste vi avrunda. Det finns en väldigt spridd föreställning, tror jag, i Sverige om att Sverige var en homogen nation fram till andra världskriget. Jag minns en artikel från en svensk myndighet. Var generaldirektören som skrev under. Han hade säkert inte skrivit alltihopa själv, men det stod fram till och med andra världskriget var Sverige en etniskt och även kulturellt homogen nation. Så den föreställningen finns nog ganska mycket. Jag tror inte den finns hos museerna. Lars Amreus brukar säga att de svenska museerna är faktiskt nästan världsbäst på att berätta en icke-exkluderande historia. Mm. Så det vill jag ha sagt. Vår tid är slut, så vi måste gå tillbaka till informationstavla eller måltavla. Om vi gör det här krystade valet, i vissa situationer måste man kanske välja mellan öppenhet och bevarande. Om vi sätter en informationstavla så att säga, om vi förklarar någonting för ett världsarv, om vi pekar på någonting och säger det här är vårt allas, så utsätter vi det för en risk. Om man måste välja mellan öppenhet och att ibland, med priset att man ibland förstör, eller vad ska vi säga, gömma saker. Gömma eller öppna för världen. Vad väljer ni? Det är en balansgång, men öppenhet. Öppenhet. Alltså jag vet inte ens vilket exempel vi tänker på i Sverige. Men det om vi konstaterar att kyrkoskatter som skäls. Öppenhet, okay, till exempel, jag tror det här finns på alla nivåer, jag kan tänka på många. Ja, öppenhet eller tillgång eller bevarande. Ja, men man måste ju anpassa sig till hoten, det är ju det som kyrkoförvaltarna också inser. Man skulle ju önska att alla kyrkor står öppna, man bara kunde komma in, men det går ju inte längre. Det går inte, Mattias. Ja, det beror ju på vilken hotbild som finns naturligtvis, men jag skulle säga att tillgänglighet och möjlighet för som varje generation att få använda kulturarvet ska ju prioriteras i så fall. Ja, okay. Självklart
och handlar om hoten mot kulturarvet. De som är ute efter sno saker och ting i kyrkor vid fornlämningar, de vet redan. Så alla andra bör få reda på det också, för att de ska kunna hålla ett öga på det dessutom. Det var ett fantastiskt avslutande ord. Elene Negus i Hans Ruin, Mattias Legner och Knut Weibull. Tusen tack. Mm.